Ishizaki. Ja, det var. Här kommer 1-0. Det är Rodén som håller sig framme. Målskytt senast också mot Jensen Wilson sätter press. Anders Svensson. Bollen där mot otroligt elegant, hans andra mål i matchen. Och ingen frispark. Snabbt uppe på planen, här kommer en boll för Simon Hedlund. Hedlund får med sig bollen, bra gjort av Hedlund. Här kommer läge för Rodén som skjuter i mål. Fint gjort av Johan Larsson, åh vad bra. Bangura. Svensson släpper över den där bollen och så kommer löpningen där borta ifrån Rodén. Marcus Rodén, vilken nedtagning och vilket avslut! Helt plötsligt så funkar allt i ett Elfsborgs anfall. Som stoppade en farlig attack iscensatt av Radetinac. Oj, oj, oj! Rodén helt ensam! Här kommer Rodén i mål! Sen värmde han upp och sen plockades han bort på högkanten i Elfsborgsstakan istället. Rodén på vänsterkanten här, Hult mot just den Rodén som är snabb. Lojo Valgarsson missar, Rodén skjuter i mål! Han skjuter i mål! Marcus Rodén! Häcken kan mycket väl vinna här också om de fortsätter trumma på, 30 kvar. Oj, den passningen är lurig, titta på det här läget för Elfsborg. Och det kommer! 2-1 målet för Elfsborg efter detta schabbel! Match för HBK mot Helsingborg på hemmaplan. Här kommer Stefan Ishizaki. Det är ett bra läge för Ishizaki. Lägger bollen för Rodén. Rodén! Och här kommer Bagura! Förhoppningsvis inte allvarligare än att han kan vara tillbaka i nästa omgång. Klarström för Elfsborg. Fullföljer här.